Alva. Mia, hej. Hej. Jag kan bara berätta lite. Jag var på Willys idag. Willys idag och då köpte jag 2 saker. Alltså godis och läppstift. Du måste ju. Går. Kan du öppna det? Ja. Nu. Du måste. Köpte det där läppstift. Förlåt. Det ser ut så här. Då står det Starry. Där och LS alltså 02. Ja. Så står det. Och så är det så här ett läppstift då. Man öppnar då locket. Och så silver och sen och det så är det typ rött. Så här glänser och jag har aldrig provat den. Det nej, jag vet inte göra det. Jag var på underläpparna. Men så lite. Och vad fint det var med. Tack. Ja, jag har sånt som är fint rätt. Jag har så himla många öron. Det luktar. Jag är skitfett, jag lägger mig i sängen. Inte mina öronsaker. Du kan vila sen. Jag lägger mig på golvet. Och så är det här under då. Och där är läppglans. Jag Blir det prickigt? kan lägga mig på den. Så ser det ut. Men det är inte samma färg som det då. Tror jag inte. Jag kan kolla. Nästan. Så då. Ja. Jag vill inte ta det. Ja, men det var... Den här är väldigt... Men det var det då. Det kostade 10 kronor. Ja. Så köpte jag lite godis. Gott. Jag är godismöte. Smakar gott. 2 smaker. Fast mycket av det. Nu ser jag lite. Men snälla. Så är det. Det kostade 30 eller 28 eller 30 kronor. Och de där mattorna, de där röda. Hemskt förslag. Jag skulle bara köpa såna lakritsgodis. Ja, men. Jag älskar lakritsgodis. Det är godis. Men det blir den här videon för idag och alla vill inte du säga något. Men ja. Jo, jag har varit och ridit innan det.
Det är inte dina, eller vad sa du? Nej, jag sa ja, vi har varit och ridit. Ja. Mm. Jag ska ha henne som sommarhäst. Nej, det har inte ens frågat. Jo, det ska jag. Jag är inte så rätt som helst. Men jag ska åka dit henne så här mycket sommar. Det är till med mamma. Det är till... Nej, jag bland. Det är till med mamma och hon Emma. Det sa de förra gången. Var det fint? Mm. Men det är videon för idag och alla säger bye. Bye! Hejdå!